Hej och välkommen, Mattias Edlin heter jag. Idag ska vi gå igenom de absoluta grunderna i Excel. Jag använder mig av Excel 2010, men grunderna, ja, man kan nog ha i stort sett vilken version som helst. Det är ju så här att om vi tittar här uppe, högst upp, så liknar Excel de andra programmen i Office-serien. Det liknar Word och det liknar PowerPoint, kan vi säga. När vi sen tittar här nere så har vi det här rutmönstret. Och alla de här rutorna, de kallas för celler. Cell. Hur många celler har vi då? Jo, jag kan säga så här att om jag nu gör ett litet kortkommando, kontroll, pil ner, så ser vi längst ner här så står det 1.048.576. Jag tar pil upp igen. Och antal kolumner, det är ju det här som är kolumner, va? Eller om jag till och med visar på det här viset. Det här är ju mina kolumner och jag har många fler än 28 som man kanske skulle kunna tro, utan jag har över 16 000 kolumner. Detta plus att vi har olika blad här nere. Blad 1, blad 2, blad 3. Och jag kan lägga till hur många blad som helst faktiskt. Så att det finns enorm plats och vi behöver aldrig vara oroliga att det ska ta slut. I ett kalkylblad som det här så har vi, som jag sa tidigare, rader och vi har kolumner. Här har vi raderna. Ni ser att jag klickar på 1, 2, 3. Och här har vi kolumnerna. Om jag till exempel vill skriva någonting i en cell, ja, då ställer jag mig i cellen och skriver cell, till exempel, precis som jag gjort innan. Och så kan jag bekräfta, tala om att jag är färdig. Det kan jag göra på många olika sätt. Tidigare så har jag kört enter. Jag kan också, jag skriver igen, cell. Jag kan också välja att bocka för, skriv. Så. Men jag kan också ta pil höger, pil vänster, pil upp, pil ner, tab. Jag kan klicka utanför. Ja, det finns många sätt. Det vanliga sättet är väl kanske att man tar ett enterslag. Problemet då är ju att jag sätter en etta där. När jag trycker enter så hoppar jag ner. Ofta så vill man kanske stå kvar i samma ruta. Då skriver jag en 2 där. Så då är det bättre att ta bocken. Då står jag kvar i samma ruta. Om jag nu vill göra någonting här. Om jag till exempel vill sätta en färg på rutan. Eller om jag vill sätta färg på siffran där. Till exempel. Okej. Okay. Jag gör så här att jag markerar allt och tar bort det. Och när jag markerar. Då ser jag till att jag står mitt i rutan här. Och sen bara håller vänster musknapp in. Och markerar på det viset. Då trycker jag nu delete, då försvinner allting utom faktiskt färgerna. Där färgen finns kvar, då är det ju bättre att jag i så fall markerar och sen går hit bort till suddet och radera allt. Då försvinner precis allting. Okej. På samma sätt kan jag markera en hel rad på det här viset. Så nu har jag markerat ända bort till kolumn nummer 16 000, vad det nu är, 384. Och jag kan sätta färg på den om jag vill. På det viset. Jag kan markera en hel kolumn och sätta en annan färg. Ta en röd färg på den. Och då är den markerad ända ner till rad nummer, vad var det nu då? 1.048.576, om jag inte minns fel. Så.
om jag nu vill ta bort det här, då blir det ju jättejobbigt att markera ända bort till kolumn nummer 16 000 och ända ner till rad 1 miljon. Därför ska jag klicka här uppe. Till vänster om A och ovanför ettan. Klick där och så går jag direkt på suddet här borta och radera allt. Så. Då har vi lärt oss hur man markerar. När jag markerar så står jag mitt i en ruta eller en cell och bara drar på det här viset. Om jag till exempel vill flytta någonting. Om jag återigen skriver, jag kan skriva 12 här. Bekräfta det, tala om att jag är färdig. Så. Och så vill jag flytta den här. Då tar jag tag, inte mitt i, utan i kanten. Och jag brukar ha för vana att ta i underkanten. Men jag kan ta här, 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 men inte där. Den där återkommer vi till. Där kan jag ta. Och flytta den på det viset. Håll in vänster musknapp och bara släpper där jag vill ha den. Så. Lätt som en plätt. Jag flyttar den dit. Om jag nu skulle vilja kopiera den här. Jag skulle vilja att det står 12 i cellerna nedanför här. Då kan jag gå på den här fyllningshandtagen, den här lilla klossen ser ni. Och när jag har plusknappen där så håller jag in och drar ner. Och det här fyllningshandtaget är bra till mycket. Om jag till exempel skriver måndag, bekräftar, tar tag i fyllningshandtaget och drar ner. Ja, då ser ni. Jag kan också till exempel skriva mars, bekräftar, drar i fyllningshandtaget och drar åt höger till exempel. Ja, då fyller han på det viset. Nu skulle jag vilja sätta en etta där. Och så vill jag att det ska vara 1, 2, 3, 4, 5. Och då ser ni, aha, den förstår inte det alltså. Den förstår inte att den ska fylla på med ett. Ja, jag måste tala om det för Excel. Jag sätter en etta där och en tvåa där. Och nu markerar jag bägge två. Tar tag i fyllningshandtaget och drar ner. Och då förstår Excel att vi ska fylla på med ett hela tiden. Okej, jag markerar och trycker delete. Ställer mig i den cellen som heter A1. För det är ju så. Alla de här cellerna har en position. Den här cellen heter A1. A1. Den där cellen heter E5. E5. Och det står också här uppe. Jag skriver ett tal i cellen A1. 10. Bekräftar och går med piltangenten till B1. Och skriver 20. Bekräftar. Och går med högerpilen till C1. Och här ska jag räkna ut 10 plus 20. Och vi ska låta Excel göra det här. Och då börjar jag alltid med ett likhetstecken. Ett lika med tecken. Jag håller ner skiftknappen på mitt tangentbord och trycker 0 för att få ett likhetstecken. Så. Och sen behöver jag bara klicka till på A1. Ta plus på tangentbordet och klicka till på B1. Jag bekräftar och får svaret 30 naturligtvis. Och här är ju finessen att ändrar jag den här nu till 50 och bara trycker enter. Ja, då uppdateras det i C1. Ska vi titta lite djupare nu så. Ställer jag mig på C1 så har jag min formel, min uträkning. Den står här uppe. Lika med A1 plus B1. Det står ju faktiskt inte 50 plus 20 eller något sånt där. Men det står A1 plus B1. Det är alltså den cellen plus den cellen. Och det här betyder ju att det spelar ingen som helst roll vad det står i de här cellerna. Jag kan till exempel skriva sådär. Och det kommer att fungera hela vägen. Jag kanske inte vill att svaret ska stå precis här. Ja, då tar jag tag i kanten där och flyttar bort den.
Då står fortfarande A1 plus B1. Men om jag flyttar B1 då, kommer den här att fungera? Vi provar. Jag flyttar den dit. Vi ser att det ser faktiskt ut. Ja, titta. A1 plus D8. Jag flyttar tillbaka. Alltihopa för lite träningsskull. Sådär. Nu har vi gjort vår första uträkning. Och som ni ser så är det inte så märkvärdigt, utan det är bara att klicka sig fram och man måste komma ihåg ett likhetstecken bara. Jag kan markera, mitt står mitt i rutan och markera så. Och så kanske jag vill ha röd bakgrund på alltihopa. Men för att det här ska synas någorlunda så kan jag välja en kantlinje. Jag tar alla kantlinjer på det här viset. Så. Okej. Jag föreslår att ni provar och testar lite grann själva här. Okej. Tack så mycket. Hej då.